alla söta och välkomna till avsnitt 70 av Stellan-bloggen, ja! Idag är det måndag den 16 juni 2014 och jag tänkte svara på lite kommentarer från bloggen. Först så har vi en kommentar från Anonym som säger så här. Hej! Hej! Jag började titta på dig igår och älskar det du gör i hjärtan. Nej men oh! Tycker du är så himla modig som vågar ha så många piercingar? Tack! Jag tycker inte att det är så många, fast det är nog ganska många. Tycker du är jättefin idag? Nej men oh, tack så mycket. Kram kram från tjej på 14 år. Tack så mycket. Kram på dig. Sen har vi en kommentar från Hanna som skriver att hon har haft det jobbigt. Sen så har hon blivit tillsammans med en tjej som heter Isabella. Och som kallas Bella. Hon är jättesnäll och Hanna älskar henne. Så det är jätteskönt att höra. Så jag hoppas att du, Hanna, sköter om dig. Och ja. Sen har vi en kommentar från Lilla Isa Punk som säger så här. Skulle jag rekommendera en bok eller böcker så är det nog vad som helst med Henning Mankell. Han är nog en av mina favoriter. Jag har faktiskt aldrig läst en bok av Henning Mankell. Jag vet inte om jag kommer göra det. Faktiskt. Jag vet inte varför, men det är någonting med... jag vet inte. Jag vet inte varför jag inte känner för att läsa Henning Mankell. Det är en sån där grej. Kanske dömer boken efter omslaget, vilket man inte ska göra, som vi alla vet. Vi har i alla fall en kommentar här från Alyssa. Som säger så här. Hejsan den finaste Stellan. Nej men no! Hejsan den finaste Alyssa. Älskar dina videos och piercingar i hjärta. Nej men no! Keep going, hjärta. Hjärta på dig. Sån. Och sen har vi en kommentar från Binsen! Ja! Binsen säger så här. Hittade det. Och det var angående förra videon. Och en räcka ut tungan-figur. Jag läste en massa böcker hela tiden men skulle kunna tipsa om Benjamin av Jackin Wiss och Toby Johansson. Även Framtidens paradis av Colin Thompson, som tyvärr är svår att få tag på nu för tiden. Kanske finns få tag på digitalt, kanske? Eventuellt. Puss på finisen, puss på binisen! Det var kommentarerna. Jag måste rusa. Det blev ett kort avsnitt. Kom inte på någon ny lek eller så. Kommer ni på någonting så kan ni skriva. Okej, tack för att ni tittar. Hej då!